dagens kära tittare. Här är jag, livslevande dövud, mitt i bild. Jag brukar inte svara på frågor i kommentarsfältet särskilt ofta. Någon enstaka gång om året kanske. När typ planeterna står i rad och det är fullmåne och månen, solen står i zenit och så vidare. Så det är inte ofta helt enkelt. Nu har jag sorterat här i popularitetsordning, kan man säga så. Alltså mest visningar har jag sorterat i på min kanal. Och då tänkte jag, ska gå in på videorna och sen ska jag kolla i kommentarsfältet på kommentarer som typ folk har röstat upp till exempel, eller som verkar mest populära. Så vi ser ifall det finns frågor där som jag kan svara på, och jag ska läsa vad ni tycker om videorna helt enkelt. Vi börjar med den här. Den heter Välkommen till UFO6M. Och det är egentligen liksom, det är inget intro, utan det har varit en kanaltrailer på min kanal. Så det är liksom för att visa lite vad jag har att erbjuda liksom. Den är väldigt daterad. Alltså 2 år sedan släpptes den. Jag gör ju annorlunda innehåll nu, tycker jag själv då, än vad jag gjorde för 2 år sedan. Den här videon har 515 000 visningar. Och det förstår jag, för att jag hade den som kanaltrailer. Då blir det ju lite extra mycket sådär. Kimmy Power skriver här: så jäkla coolt intro min kära, man blir grymt peppad. Yeah! Och hon har fått 52 svar! Jesus, vi ska kolla. Trailer. Ja. Trailer. Ja, det är sant. Behöver inte skriva det på så drygt sätt, men ja, trailer. Håller med. Du är UFO bäst. Sant. Håller med. Ka du sakina toli mig. Va? Håller med. Håller med. Ja! Kim Power, jag älskar dem. Du är dest. Kim Power. Kimmy Power, Ev Oliver. Trailen ser ut så här för att de inte sett den. Börjar med att säga VHS-klipp. Oj, nu kommer det kronfönster här. Minecraft. Typ, ja men modat Minecraft. Inte längre. Vloggar. När det händer något kul i mitt liv, typ 3 gånger om året kanske. Prenumerera idag. Det kan man däremot göra. Om ni tittar här under videon så finns säkert en prenumerationsknapp. Trycka på den ifall ni vill. Det är kul. Det är kul. Vi ska kolla vidare med kommentarerna. The Raggemus är ju en välkänd profil på olika sociala medier ihop med DDG och Softis och min kanal och Whippet och alla de här, alla i vår liksom stora kompis klunga. Det var en riktigt bra video. Tack så mycket. 25 tummar upp. Jag får en sån feeling av musiken i den här videon. Ja, vi kan lyssna lite mer. Den här låten kommer från Epidemic Sound och jag minns inte riktigt vad den heter. Jo, vi kan titta upp vad den heter. Låten heter ES Real Synth Music 2 Indie Pop Version av Stefan Etzman. Den är från Epidemic Sound och går så här, ska vi se. Så här börjar. Yeah! Nu kommer outrot. Det här introt, eller outrot, har jag kört med hur länge som helst nu. Då vet ni vad låten heter, så har ni fått svar på det. Det är många som frågar vad heter låten som ni har. Vad för program använder du för att redigera och göra intro? Jag använder Adobe Premiere för att göra introt och för att redigera mina videos. Jag använder After Effects för att göra det här introt. Och det här, eller jag säger introt, det här är en trailer. Men den här trailern är en template som jag köpte. Och då ändrar man, alla in i egna bilder och text och sådär. Skulle du inte kunna skriva YouTubes istället? För att ett tag, då tyckte jag det var kul att säga välkommen till min kanal på YouTubes. Jag tror det var Valpskott som införde i mitt huvud att YouTubes är lite kul att säga. Så att det blev så i varje inledning när jag skulle inleda en video. 80-talet, vart tog du vägen? Elpen sprang förbi! Det är en bra låt. 80-talet! Använd det som intro istället. Och på det skulle jag svara att det är för långt. 45 sekunder är alldeles för långt att ha som ett intro. Mitt nuvarande intro är typ 3 sekunder. Och det bara startar och sen är det över. Man visar en logga, tycker jag det är bra. Och snälla, ni som har intros i era YouTube-videos, kan ni snälla sluta ha den här studsande texten och dubstep-musik? Snälla! Det är så jobbigt! Du bäst, du får du bäst. Tack! Jättebra trailer, ascool. Riktigt snygg, älskar trailern. UFO alltså, this is so much you. Det är det faktiskt. Jag vill ha en profil som är lite 80-tal. För att när jag växte upp, jag tycker det är coolt med neon och typ DeLorean och sådär. Det heter faktiskt YouTubes, det står ju fel.
80-talet, superschysst trailer. David, vad heter låten? Du har ju svarat på det här faktiskt, där kom den frågan. Det var det bästa jag sett i hela mitt liv. Oj, vad heter musiken? Team UFO, har du Skype? Jag ska svara på den frågan, har jag Skype? Nej, jag har inte Skype, jag använder inte Skype. Jag har inte använt Skype sen typ Discord kom ut. Grattis David på namnsdagen, 25:e, tack. Jag är största fan, ni är bästa av alla YouTubers. Så är ni bäst, ni borde vinna guldtuben 100 miljoner gånger. Wow, det är många gånger, jag älskar er. Okej, tack så mycket. Vi går på nästa video. Minecraft Lucky Block med Kimmy Power. Här är mitt gamla intro. Ja, men den låten tror jag gjorde själv faktiskt. Så det här är en Lucky Block mod-video tror jag. Det är utan Lucky Block. Ja, precis, det är moddat, ja. UFO, kan du och Kim starta en egen kanal tillsammans? Oj, redan för ett år sedan. Den här frågan kommer varje dag. Eller varje gång kan man säga. När jag lägger upp en video med Kim så kommer den här frågan upp. Och nej, vi kommer inte starta en egen kanal. Det skulle bara bli dubbelt så mycket jobb att kunna underhålla liksom den kanalen samtidigt som jag har de två andra kanalerna som jag har, och Kim har sin egen kanal. Så det, liksom, det är tillräckligt mycket tid jag lägger ner nu på de här, Dual The Gaming och min kanal. Och jag skulle inte palla att ha en till. Jag har inte fått frågan om jag kan göra en kanal ihop med Softie sen. Det kanske kommer. Du är bäst, UFO. Tack så mycket. Kan du göra mer såna här videos? Ja, det kanske jag kan. Lucky, fast det finns inte så mycket som händer i de här i Lucky Block modder, utan det är ofta samma grejer. Däremot så tycker jag om den här andra Chance Cube tror jag den heter. Den modden är också cool. Så det kanske kommer tillbaka i framtiden. UFO, du gjorde mitt liv bättre. Ja. Jag stukar foten. Inte på grund av min video, hoppas jag. Om du har speed potion ska du fortsätta springa om du inte joppar. Mm. Man kan inte slå i sönder bedrock. Nej, kan alltid säga det utan till. Jag har sett den här videon 14 gånger! Minecraft är jättekul, eller hur? Beror på vad man gör, men ja, det kan vara jättekul. Det här var den första videon jag såg på din kanal, men det var länge sedan. Jag sökte på Minecraft på svenska och då kom den videon fram. Coolt! Rolig pusk! Ja, tar vi nästa video. Det är alltså den fulla kocken. Job Simulator, PlayStation VR. UFO teabaggar i klockan. Ja, det gjorde jag säkert. Detta är skitroligt. Fortsätt till spelet är slut. Det gjorde jag faktiskt. Jag körde alla banor i det. Snart 100 000 prenumeranter. Grattis, tack så mycket. Hur många prenumeranter har jag nu egentligen? Det vet jag faktiskt inte. 184 000 prenumeranter har jag. Det är väl ganska bra. Jag vet inte. Jag bryr mig inte så mycket om hur många prenumeranter jag har. Jag bryr mig mer om visningarna faktiskt. Vad ni gillar att titta på och vad jag ska fortsätta göra. Kör mer PlayStation VR. Ja, om det inte vore så krångligt att koppla in allting och synka ihop med ljudet, skulle jag jättegärna spela mer PlayStation VR. Så jäkla kul, UFO, du måste fortsätta. Om jag är uttråkad, då kollar jag på dina videor och då blir jag glad. Det är sånt här som gör att det är så kul att läsa kommentarerna. Jag läser ju kommentarerna varje dag. Då går jag in på den här knappen som jag har lagt in här, senaste kommentarer. Och då får jag fram då ett stort flöde av de nyaste kommentarerna. Så jag går in i alla fall typ 5 gånger om dagen och läser kommentarer. Även om jag inte svarar på dem, så ska ni veta att jag läser allt som ni skriver. Till och med de här som ligger på vänta på granskning, som för det mesta tiden bara är spam, eller att ni typ ber mig att kolla på era kanaler. Om du gör en till episod, kör ner handen i brödrosten. Det låter farligt. Det var asbra och du är bäst, David. Tack så mycket. Älskar de här videorna, kan du inte göra fler? Jag vill bara se mer och mer. Ja, vad kul. Hur mycket kostar VR-glasögonen och spelar du på dator? Det är PlayStation jag spelar på. PlayStation VR. De kostar runt 5000 någonting med kameran och de här två kontrollerna som man har. Men det var ju när det var nytt. Det har säkert sänkts väldigt mycket i pris nu. Proteinrik smoothie. Ja, jag lär säkert ner massa skit i den där smoothien alltså. UFO, du gör den så glad för att du är så fantastisk. Tack ska du ha. Det var choklad som du inte visste vad det var. Ja. Svårt att känna igen choklad ibland. Är du ful? Du drack mycket vin. Alltså, man blir väl snyggare om man dricker vin, eller? 1659, lossades han var full. Vi ska se. Jävla grym på pizza, fan. Nej. Alltså, smaka på det hela vinet, det är fantastiskt. Nej, jag låtsas inte att jag är full. Man blir full på riktigt av det här spelet. När man håller vinflaskan över ansiktet så sprutas det in från headsetet in direkt in i blodet, massa alkohol som man blir full. Premlagd. Och fråga om vilken stad du bor i. Ja, de kanske prenumererar, det är det han ska säga. Vilken stad jag bor i vill jag hålla hemligt. Jag tycker inte du borde ha webcam på VR Games. Fråga mig för gärna se hela skärmen. Jag hör både och. Folk som vill se mig när jag ser dum ut med alla de här prylarna
och de som vill se hela skärmen. Just i den här videon så finns det ingenting man missar här. Alltså det är en ruta här uppe. Den är kanske lite väl stor, för jag tror inte jag tänkte in den riktigt ordentligt hur det skulle vara på en mindre skärm, till exempel mobilskärm. Men det är kul tycker jag själv när man ser de som spelar VR, så man får se hur dum man ser ut. Hur får du bäst älska din kanal? Jag sitter i min stol och skrattar ihjäl mig. Du är så himla rolig. Ja, jag fattar fortfarande inte att så många klickar på mina videos och tycker att jag är rolig. Det är ju liksom, det är ju en dröm jag haft hela livet, att kunna få folk att skratta. Jag tycker det är kul. Det gör mig mer peppad på att göra videos också. Då tar vi bada i lava. Det här var en sån video som jag inte visste skulle bli populär eller inte, men det blev den fjärde mest klickade videon på min kanal. En himla rolig video, tack så mycket. Superbra video, tackar, tackar. Kör Hello Neighbor snälla. Nej, jag gillar inte det här spelet. Kan du inte testa andra grejer och visa tutorials? Jag har gjort ganska många tutorials tycker jag själv. Och jag testar andra grejer när jag känner att jag vill göra det. Som nu till exempel. Gör jag en video om när jag kollar på kommentarer. Jag vill bara säga att när jag är på dåligt humör så kollar jag antingen på Duel The Gamings kanal, din eller Kims. Den första videon jag såg på YouTube var faktiskt en av dina videos. Det var Hobo Challenge 19 när grannens hus brann upp. I remember. Det var så rolig att jag skrattade ihjäl mig. Sen prenumererar jag på dig och jag har upptäckt att du är en spelare för länge sedan. Okej. Okay. Även att du gör andra videos ibland. Varje gång jag kollar på Hobo Challenge 19 så tänker jag på dig, Kim Softis. Och ja, du har gett mig ett gott skratt. Kommer alltid kolla på dina videos. Tack så mycket, Ella. Det var en av de finaste kommentarerna jag läste idag faktiskt. Synd att jag svarade 10 månader sedan, men jag kan göra ett hjärta här i alla fall. Så. Vem spelar Minecraft längre? Du, alltså, Minecraft är fortfarande ett av de mest populära spelen som finns. 2018. Det är helt sjukt hur länge det har hållit. Här är någon som har skrivit hela alfabetet. Det är bra. Då kan man lära sig det för man har tråkigt. Kan ni göra en video med UFOns päron? Mina päron? Men är det mina föräldrar eller vill du se riktiga päron? För att jag tror inte jag har något päron hemma. Men om jag köper päron någon dag, då kanske jag kan göra en video med 2 päron, kanske. Ni är så tråkiga! Mätning skippar parkour! Mätning skippar parkour! Dina ors upp och ner. Jag tror att det beror på Optifine. För i Optifine så finns det en funktion för texturerna så de ska typ, de vänder sig om lite grann så att allting inte bara ser ut som ett fyrkantigt mönster. Vi kollar på Farbror Sture jobbar i affär. De här Sture-videorna är otroligt roliga att göra. Men det är inte ofta nu för tiden som jag hittar spel som passar till Sture. Jag gjorde väldigt mycket i GTA ihop med Figger, men det blev så här, man gjorde samma sak om och om igen. Så jag har liksom bara lagt upp Sture på hyllan lite grann. Han kanske kommer lite senare, får se. Gå in på UFOs kanal, se att det kommer till en ny video. Bli glad. Klicka på videon så jag Sture med. Tummar upp den innan jag ser videon. Tack ska du ha. RIP MY 2016. Skratta gärna mig. Jag behöver mer. Bästa alltså. Tack ska du ha. Känslan man får när man fyller år och Sture jobbar i affär. Ja. RIP Sture. Ja, han dör typ i varje video. Så ja, det är mycket RIP alltså. Oh my god, ja Sture, tack UFO. Jag har mått så dåligt på sistone, men när jag kollar på dina videos blir det som en flykt från det som gör mig ledsen. Som jag vet kommer hoppa på mig om jag slutar kolla och går ut i mitt rum. Låter inte positivt. Jag vill bara säga att du hjälper mig otroligt mycket. Jag har varit prenumerant i 1 år. Inte på det här kontot, har bytt konto några gånger. Några finger. Men tid är tid och jag har varit prenumerant i 1 år. Hoppas du ser detta och blir stolt över dig själv för att du har hjälpt mig någon må bättre. Ja, det är jag faktiskt. De enda känslorna jag känner när jag tittar på dina videos är glädje, inspiration och hopp. Ha det bäst i världen. Kram, Ellis. Tack så mycket, Ellis. Det var jättesnällt skrivet. Fake! Det är UFO6M! Inte Sture! Oh, flip the table! Shit, jag blivit påkommen alltså. Jätterolig video. Snälla, gör mer Sture. Jag ska göra mitt bästa. Kör med facecam. Ja, det funkar inte riktigt när det är Sture. Eftersom Sture är en påhittad karaktär. Eller jag menar, han bor bakom min soffa. UFO, i min skola så leker jag att jag är Sture. Min kompis är Åsberg och min andra kompis heter då Betan. Vad säger du nu? Jag vet inte vad jag ska säga. Vi tar en video till. Vi har ju massa Sture-videos här. Så vi tar den här Jurassic World i Minecraft. Den här videon har fått för mig att det här är lite blandade sorters kommentarer på. Jag får se. UFO, man såg flygödlor i en glaskupol. UFO, kolla vid 755, det stället du hamnar på. Där finns flygödlor, jag såg dem. På 901 ser man ptranodoner i glasburen. Du spoilar allt, jag har inte sett filmen. Tummen ner. Ah shit, den här Minecraft-kartan är exakt som filmen.
Så det är ju inte det. Jag fick rage på UFO när han skulle in till fågelburen, men gick ut utan att titta in. Och så ser man en flygödla bakom han. Jag såg flygödlarna bakom båten. Du stod framför en massa flygödlor. UFO, det fanns visst flygödlor. Det fanns flygödlor. Du mi, sa det. Flygöglorna. Du blind. I sin lilla bur. Såg du inte flygödlan, 9 i glasbyggnaden? Det fanns flygödlor. Det var en bur bredvid med lite flygödlor. När du var vid båten såg jag en flygödla inuti den där byggnaden. Jag såg flygödlor. Jag såg flygödlor. Prova PvP, UFO. Den här kartan är inte PvP. Jag såg flygödlor! Vet du hur mycket du missade? Alltså, jag får ju höra det efteråt, så det är klart jag vet. Du är rolig, du. Flygödlornas bur gick du förbi ett par gånger. Typ en glasdome. Det är inte så att jag läste 500 miljarder gånger innan. I den där glasburen fanns ett djur, ju! Man ser flygödlor 759-videon! Det fanns flygödlor där vid boten. Det var flygödlor i buren! 853 såg jag flygödlor! När han sa räls runt hela shitten då! Kolla! Du missade några dinosaurier. Nej, väl inte nu. Tack för att ni kollade på videon i alla fall. Prenumerera, jag läser alla kommentarer. Slang, suckers.